Hej! I denna videon så vill jag fortsätta där vi avslutade förra gången. I förra lektionen, videon, så byggde vi en liten bondgård genom att använda oss av Move, Rotate, Scale och Orbit, Pan och Zoom. I denna videon så vill jag visa hur ni bygger en bowlingbana, hur ni grupperar objekten som ni arbetar med så att ni har mer kontroll över de olika game objectsen som ni skapar. Och även hur ni sätter igång fysik så att saker och ting börjar bli påverkade av gravitation och krafter. Så låt oss köra. Jag har skapat en ny scen här som jag har döpt till bowlingbana. Och jag vill börja med att skapa själva bowlingbanan. Jag går upp under Game Object, trycker 3D Object Plane för att ha marken som jag vill skapa. Eller bowlingbanan. Därefter använder jag scale-verktyget för att göra det här planet lite bredare. Jag använder move-verktyget för att nu ska jag skapa en kopia eller en duplikation genom att trycka på Ctrl D. Nu fick jag en kopia här. Den här kopian väljer jag att flytta och rotera på det här sättet. Så jag flyttar och roterar så jag får en liten slope eller backe. Sen gör jag detta en gång till. Så. Den här biten här nere vill jag göra ytterligare lite bredare. Och här har jag min bowlingbana. Jag väljer att skapa ett nytt material genom att högerklicka här nere i Project View, ta Create Material. Jag döper materialet till brun. Jag ändrar färgen till att vara brun. Och sen drag-droppar jag färgen till de olika objekten. Det är samma som vi gjorde i bondgårdsuppgiften. Fast här så använder jag Ctrl D för att göra flera kopior. Nu har jag tre stycken kopior som heter F, F1 och F2. Det kan vara bra att namnge dessa. Så låt oss göra det. Då trycker jag en gång och så säger jag bana del 1. Jag väljer faktiskt att kopiera detta namnet. Bana del 2 och bana del 3. Därefter vill jag ha lite mer kontroll över de här tre objekten. Så jag går upp här på menyn Game Object. Kan markera banan först. Och Game Object och sen trycker jag Create Empty Parent. Och det som händer då det är att jag skapar ett Game Object som håller de här tre Game Objectsen. Men jag ska visa er ett annat sätt att göra detta på också. Det kan vi göra genom att vi skapar ett nytt tomt game object som vi döper till banan. Och sen tar vi de här tre och drag-droppar dem under banan. Det är alltså samma sak. Nu har vi mer kontroll på dessa för att alla ligger under objektet banan. Kanske jag måste öva lite på det. Det kan vara lite svårt att hänga med. Okej. Efter vi har gjort detta så vill vi skapa bollen här uppe. Så jag trycker på den här biten, trycker Game Object, 3D Object och sen trycker jag Sphere. Nu skapades sfären här och den var väldigt liten. Så jag vill använda Scale-verktyget för att göra bowlingbollen lite större. Jag vill flytta bowlingbollen till där den ska börja. Vilket jag tänker är någonstans... Ja, men här uppe. Det ser ganska okej ut. Jag döper bollen till bowlingboll. Det kan jag göra antingen här eller här. Så. Och nu så vill jag trycka på bowlingbollen. Bläddra ner i inspektorn. Här finns alla saker om bowlingbollen. Jag vill bläddra ner hit och sen så vill jag lägga till en ny komponent som jag döper till Rigid Body. En Rigid Body tillåter bollen att bli påverkad av Unitys gravitation. Så att om jag trycker på Play nu, då kan jag se en boll komma rullande. Nu ser jag också att kameran är lite out of focus. Så jag flyttar den här kameran som jag tittar inuti Unity flyttar jag till en position som jag tycker om.
Sen markerar jag kameran som finns här nere, alltså denna. Markerar jag i hierarkin. Och sen kan jag genom att gå upp på Game Object, Align with View, så kan jag få den här kameran i min scen att alignas till den här kameran som jag tittar igenom i min 3D-scen. Den kameran som finns, det är två olika kameror, men den ena anpassar sig till det som den andra ser. Så nu om jag trycker på play så ser jag det här lite bättre. Ser jag en boll som rullar ner för en backe. Därefter så vill jag skapa mina bowlingkäglor. Så för det så väljer jag att skapa en kub. Den här kuben lägger jag där jag behöver ha den, ungefär här. Flyttar ner den kanske hit någonstans. Jag vill göra den lite större så jag scalar upp den och sen så förstorar jag den. Det blir lite för stor så jag gör den lite mindre och sen flyttar den på plats. Detta är kub. Jag kan döpa detta till del 1. Nu gör jag en kopia på del 1 genom att trycka Ctrl-D. Jag kan döpa denna till del 2. Sen tar jag del 2 och scalar ihop den lite. Roterar den kanske lite grann så här. Och flyttar upp den hit. Så det här tänker jag ska bli min bowlingkägla. Jag vill ha ett material på min bowlingkäglas topp. Så jag högerklickar här nere i projektvyn. Tar Create Material. Och sen så döper jag materialet till röd. Som så. Och sen drag-droppar den röda färgen där på. Det jag kan göra samma sak här nu. Att jag grupperar dessa under ett objekt. Genom att ta Game Object. Create Empty Parent. Sen kan jag döpa detta till bowlingkägla. Nu har jag allting under det här objektet. Nu finns det en sak till som man kan göra som är ganska smart här i Unity. När man skapat en sån här kollektion av flera olika objekt så kan man drag-droppa den kollektionen ner till projektvyn för att skapa någonting som kallas för en prefab. Nu kan jag ta bort den originella käglan som jag skapade och genom den här prefaben så kan jag drag-droppa ut flera käglor på det här sättet. Men innan jag gör det så vill jag faktiskt för den här käglan vill jag lägga på en komponent som är en rigid body också. Så nu drag-droppar jag ut käglor här. Kanske ja, men vi tar en 4-5 stycken. Och nu om jag trycker på play. Då har bollen försvunnit av någon anledning. Jag måste ha råkat ta bort bollen. Okej då, får jag skapa den på nytt då? Jag tänker inte backa utan jag skapar bollen på nytt. Flyttar upp den dit den ska vara. Gör den lite större. Flyttar ut den ur planet, gör den ännu större, flyttar ut den ur planet. Och lägger på en rigid body. Så det fick jag göra om det arbetet där. Trycker på play nu. Ser bollen sakta men säkert rulla ner för backen. Och där träffar den bowlingkäglorna och slår omkull några. Men inte alla. För bowlen är lite för lätt. Men jag kan gå ner hit i rigid body och öka massan lite grann. Och så testar jag igen. Så jag gör den 3 gånger så tung. Och då har den mer kraft. Här väljer jag pausa. Och det är den här bilden jag vill att ni ska göra en print screen på nu och lämna in på Classroom. För då har ni visat mig att ni vet hur ni sätter upp scenen. Ni vet hur ni använder Move, Rotate, Scale, Orbit, Pan, Zoom. Ni vet hur ni sorterar de olika objekten under varandra. Ni vet hur man skapar sådana här prefabs, det visar ni mig ju också med den här bilden. Och ni vet hur ni kör spelet och ni vet hur ni lägger på rigid bodies på varje objekt för att få dem att bli påverkade av Unitys fysik.
Så detta är uppgiften som jag vill att ni ska försöka klara av. Lycka till! Tack så mycket!